imorgon så åker jag till USA. Det är 20 juni. Just nu klockan 7:25 och vi ska åka här från hemmet. Nu är vi på väg mot Stockholm Arlanda flygplats. We can go where it's all shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Nu är jag på Arlanda flygplats i Stockholm, så vi har nu checkat in våra väskor och nu ska vi gå vidare till London. Ja, till London. Oh, I can get enough, get enough. Don't ever let me be away from you. Cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. All I ever need is here with you. There's a place where we can go, where it's all shining like the snow. Listen to your heart. I just want you. You get me things, but I don't care. Nu är vi på flygplatsen i London och vi ska dra oss till vårat hotell nu. Nu är vi på väg att gå mot hotellet som är bara några meter, ja. Vi åkte en buss från terminalen, eller vad man ska kalla det, från flygplatsen ut hit. Så nu ska vi fortsätta gå den sista biten. Just nu är vi på hotellen och klockan är 22:40. Så vi har inte ätit sen vi har sen i planet. Och det var bara macka, så vi ska gå och leta upp någon affär som vi kanske kan hitta någonting att äta på. Jag ska köpa en Santios också och popcornen. Så det är väl där. Tack så mycket för att ni har följt med mig den här dagen. Imorgon så ses vi igen. Och jag säger godnatt och vi ses imorgon. God morgon!
Idag så är det day 2 av resan till USA. Så ni får hänga med mig på dagens resa. Vi är i London, så vi klockan är 7:30 på morgonen och vårat flyg går 11:15, så vi ska snart gå mot en busshållplats som tar oss till flygplatsen. Hitta ekorrar i trädgården, ser man dem? Här på bakgården på hotellet. Det är två stycken, vart den andra? Den försvann. Oj. Gulli. Just nu väntar vi på bussen som ska ta oss till flygplatsen. Vattenmelon. London Paddington will be our second and final stop when this service will terminate. Please ensure that all luggage is för att vi var oroliga att allt inte skulle få plats, men vi tror att vi ska hyra den här för den verkar vara bra storlek och den funkar, allt bagage får plats. Så
på, juhu! Och jag ska gå in och kika lite på hur det ser ut medan mamma och pappa checkar in. De har bubbel pool också. Va? Ja. Så här finns pool på bakgården, oj. Och en liten bubbelpool där borta, nu vet jag. Det där lilla, där borta, ja. Vi ska nu gå och hitta något ställe vi kan käka på och kolla runt lite här vi bor. Från vårt hotell med massa affärer finns en Target, nu ser man inte, men där borta är en Target och jag har velat gå in på en Target jättemycket. Det är typ där jag har velat gå in på det, så för att det är billigt och jag vill veta vad som finns där helt enkelt. Det låter helt onödigt, men jag vill gå in och titta på vad som finns. Och sen nu ska vi gå och hitta ett ställe att äta, för det fanns olika ställen vi kunde välja på här, så vi ska äta något. Vi sitter här nu på Dennis där vi ska äta. Jag fick en sån här barnmeny och kollade. Jag tror jag vill ha en pizza. Nu har jag precis ätit. Jag glömde filma det, men jag tog bara en pizza. Och nu ska vi bege oss mot Target! Nu ska vi gå över till Target. Och nu så. Vi är inne. Yay. Så nu ska jag bara gå och kolla lite. Så nu har jag kommit ut ur Target. Så nu ska vi till hotellet. På Target så köpte jag ett par godisar, Sour Patch Kids, som jag tänkte testa. Jag har aldrig testat dem här, så jag tänkte testa dem nu för att se om de är goda eller alltså om de är värda att köpa helt enkelt. Jag gillar sura godis, jag hoppas att den här är sur. Ja, det var ganska, det var lite sur, men den smakade ju bra. Ja, de är ganska goda. Jag gillar dem. Jag gillar de här, de är jättegoda. Men man vill testa. Ja, mamma tyckte att den var goda. Det är jättegoda. Mm, den var goda. Nu tänkte jag avsluta den här vloggen. Och även fast det har varit de roligaste dagarna, så hoppas jag ändå att ni tycker det var roligt att följa med mig. Så ses vi. Hejdå!